Jaha, trevligt att ni har klickat in på uppvärmning med Widman. Vi håller på att köra lunchtrav här just nu, så jag ska klä av mig lite här. Inte så mycket som ni tror, men lite grann. Men Widman, han är på semester. Så vi har Baker, eller bagan, Jan Blomqvist. Bagan ska verkligen sitta där, det är så tråkig bakgrund. Nej. Lyft upp det. Vi tänkte snacka lite V64, precis som vanligt. Bagan har ju varit lite värmnings... expert på V4 här idag. Gick väl sådär, va? Sådär. Precis. Det var lite tråkigt. Det var lite tunna värmningar tyckte jag. Så att, det var inte så mycket att ta på. Nej. Hoppas att det blir bättre nu på onsdag då. Vi börjar med V64s första avdelning. Om du får upp rätt sida också. Där har vi den. Äkla vad du har klottrat. Nej, har det var du... inte speciellt mycket. Jag måste väl titta lite hur det ser ut inför onsdagen, eller hur? Ja, ja. Vem har du klottrat mest på då? Ja, egentligen tycker jag det är rätt så öppet. Nummer ett, Karambol P, kommer tillbaka, varit borta ett tag, en fin häst, snabb ut, kan sitta i ledningen. Sara Sifor var ju comebackade senast, var väl egentligen alldeles för dålig för man ska tro att han ska kunna räcka till vinst nu. Känns som man behöver ytterligare något lopp i sig. Hise Gangster har ju också varit borta ett tag. Blue Rock är väl den som har form, har sett fin ut. Han gick i döden senast och höll bra tycker jag på V75. Får han till det härifrån så då är det väl första hästen egentligen. Det är din häst. Widman tar ju första hästen. Tar han en i varje lopp eller? Ja, nu vet inte jag riktigt hur de blir sträckade här. Men det är min första häst. Jag gillar det så ju också, men den är lite bortlottad den här gången. Och borde kanske ha vunnit senast faktiskt. I ett formlöst gäng så vinner hockey. Är det rubriken? Vi tar det så. Jag vet ju inte om de har form, Karambol på EU-hys och gangster. Men man får ju misstänka att de inte har det kanske. De behöver lopp i alla fall, va? V642, nu ska jag säga en sak innan du säger någonting. Yes. Den här Straight Sugar, Bergs häst där, den var lite surr om senast på Bergsåker att det var lite iordningställt och så, men det var inget riktigt bra. Men jag vet att Berg har stora förhoppningar på den här hästen, vad tycker du? Lite trög sort är det som väl kommer lite mer och mer. Han var ju rätt så bra vid de där tre vinsterna han hade då i början. Men jag vet inte, jag tycker jag har bättre bud det här loppet. Jag tror jag vet. Du tycker om Stacys mamma? Ja, alltså det här är en jättefin häst. De är snabba framför både ett Kaiser Brola och Next to Nansib. Blir lite körning. I Love Stacys mamma är snabb ut också. Kan sitta bra på det. Dags att Rune Sörensen vinner på Valla. Är det inte det? Ja, han har vunnit nu. Ja, igen. Just det. Ja. Det här är en häst som tål att gå. Och speedy, stark. Tycker verkar som hon har det mesta faktiskt. I Love Stacys mamma. Om inte annat så är det ett jäkla bra namn. Och vem gillar inte henne? Jesus. Till och med Bullen lägger sig i. Det var kameraman om ni undrar. Tredje avdelningen då. Visst är det en fin häst den här Flowstar TG? Ja, det är en fin häst. Rätt så snabb. Nej, hörde ni? Det är inte bagarens drag i det här loppet. Jag tror att hon är med. Jag tror att det är tre hästar kanske som gör upp om det i första hand. Och det är Flostart G nummer 4. Omelett har varit bra. Kommer hon till härifrån så tror jag att hon är långt fram. Sen tycker jag faktiskt Caribou. Stod på tur lite för vinst där senast. Och senast så svarar hon Ail Stand i tuff öppning, 13,5 första varvet. Borde ha gått fram med det. Så att även om hon har sämsta läget så tror jag att Caribou är långt fram. Nummer 12. Ja, jag går på nummer 12. Right. Fjärde avdelningen måste kolla långt till kort start också. Det är lugnt, Bagan. Fjärde avdelningen, och nu är det lång distans som gäller. Jag ska säga det att nummer 10, Merriment här, han har ju uppfört sig otroligt mycket bättre efter kastration. Och Lindblom köpte ju hästen till sitt stall, kastrerade direkt. Såg du loppet senast? Ja, vad hemskt. Så att nu är han lite tufft in i loppet den här gången. Möter rätt så bra hästar också, men på prestationen senast så då vet du fasen om man inte får ha honom som första häst. Även om han är lite tufft in i loppet. Det var nästan onödigt bra. Ja, det var han faktiskt. För de öppnade, det var 3 eller 2 6. Ja, de öppnade, han öppnade. Ja, precis, precis. Och han öppnade 13,5 första varvet. Och sen så var han bara bäst i loppet, va. Så att på den prestationen, och med tanke på hur nöjd Åke var med honom innan loppet. Och antar att han är jättenöjd med honom efter. Så får det bli första hästen. Även om han möter lite bättre hästar den här gången. Femte avdelningen, nu kliver vi in på dagens dubbel. Ja, du får ta till orda, för jag vet inte riktigt. Jag är besviken på 5 Copper, måste jag säga.
Ja, säkert blir mycket betrodd. Alltså näst senast, då såg han ut som en rund miljon. Då trodde man han bara skulle vinna. Men då körde han väl upp i jollen där, Wickman, va? Och senast, då tycker jag nog han var lite för blek faktiskt. Jag hade väntat mig lite mer efter hur han såg utgången innan och vad han har gjort tidigare också. Jag ska säga det också, att då var det bakifrån medeldistans. Det är en annan häst när han får springa på innerspår i ledningen. Ja, men jag tror inte han kommer till ledningen faktiskt. Utan det gör? Ja, Casino Chip är snabb ut. Highlander Club är riktigt snabb ut. Och jag tror inte han tar sig förbi dem, och då kan det bli dödens. Du, apropå vad blek om nosen, Casino Chip? Ja, alltså, om du menar att du inte tyckte han var så jättebra senast. Nej, det tyckte inte jag heller. Men jag tycker Middle East är en jättefin häst. Han gjorde ett kanonlopp senast. Han är rätt så snabb ut. Och jag hoppas Brandt kommer till ifrån det här läget. Nu är det inte så länge sedan han startade. Så den här ska man ju titta på i värmningen, va, så att han inte är av på mitten. Men är han inte det, utan han ser hyggligt bra ut, då är det mitt bud i loppet. Mellanöstern. Ja, precis. Ja. Kjell Brandt, Rune Sörensen. Riktiga vallakuskar du har. Nyp i tag. Brandt är en vallakusk. Ja, men som vinner mycket lopp på vallan. Ja, jo. Men... så är det. Hoppas att, ja, det är klart, här kommer väl att bli hyggligt sträckade bägge två, skulle jag tro, men det blir inga, jag tror inte att det blir några favoriter. Med tanke också på kuskarna lite grann. Nu gör vi en kort paus här, för nu är det lopp på Solvalla. Vi kommer strax tillbaka. Ja, det tog ju för oss 5 minuter ungefär, för er. Oj, ska öppna dörren. För er en blink i skärmen bara innan vi var tillbaka igen. Här står han. Ett praktexemplar till spelexpert. Har du progge med dig nu då, så du vet vilka som startar i sista avdelningen? Alla gånger. Men ska jag säga det också, precis som med Widman. Ni kan sluta mejla nu. Det är alltså ingen enkel rad på V64 vi tar ut i det här programmet. Utan det är alltså lite förslag i varje avdelning vem man kan tänka sig sätta först. Till exempel för er som spelar joker, lämpliga A-hästar och sånt. Så tänker vi. Jajamensan. Sista avdelningen. Jättefint lopp. Svanstedt blir väl favorit i det här loppet med Select Yankee. Jag tyckte han var ruggigt bra näst senast i det där 3-1 loppet där de körde väl 13. Han gick typ 10 sista varv och blev utan pengar. Ja, det var senast det, va? Men gången innan så tyckte han var väldigt bra också. Det här är en härlig häst. Och han blir väl favorit. Han har säkerligen en jättebra chans. Jag tittar lite i det finska lopparkivet. Och när 7:an Laxmitt, det är en jättefin häst. Rätt så snabb ut. Och han är lite tufft inne. Kanske inte tjänar så mycket pengar. Men han kan säkert vara långt fram. Sen gillar jag den här Celebration XL. Som ju var jättefin i debuten för Johansson här på Valla. Sen var han ute i försök till Europaderbyt, var 2:a. Och sen i Europaderbyt så satt han ju invändigt. Men var inte helt tom genom mål faktiskt och såg jättefin ut, va? Så att det känns som det är outsiden i loppet, men första hästen får nog ändå bli Svanstedts häst, som nu tycker jag möter lite lättare hästar. Skönt att du hade varit inne och kollat på Lucky Smith, för vi fick ju en Lucky Smith mitt i planeten här när Oliver Twist vann förra veckan. Men där så bägge finnarna hade gjort bra prestationer och sett fina ut, va? Så att det var ingen överraskning att någon av dem vann faktiskt. Nu var ju den här 8:an Oliver Twist. Ja, Oliver Twist var oerhört bra alltså. Han var nog lite bättre än man trodde han skulle vara. Okej, hade du varit inne och kollat på dem före? Ja, jag hade varit inne och kollat på dem. Det var Lucky Smith en bättre eller sämre häst? Nej, jag tyckte nog att han hade gjort något sämre prestationer än Jormas uppsittning. Men den här som startar... Ja, så den här menar du? Jaha, okej, Lucky Smith. Ja, okej, nu är jag med. jag tycker det här är en fin häst. Och han har gjort lika bra prestationer som de hästarna har gjort, det tycker jag. Så att nu är han lite långt ut bakom vingen, men han är rätt så snabb ut. Så med lite tur kan han komma till och kanske kan vara en finne som överraskar igen. Select Yankee första häst och Lucky Smith. Får väl bli outsider ihop med Celebration XL. Vi tar det så. Det är bra. Kjell Brandt, Rune Sörensen och sen finhäst på slutet och hon i degen där. Du kör värmningarna på onsdag också. Ja, jag ska försöka. Det är bra. Hoppas det kommer till Valla, då får ni bagarns drag. Ni får ju intervjuer före och allt det där. Hoppas vi ses då. Nu ska vi vinka. Ja. Hej då. Just det, ja. Vi hade några saker till. Widman använder ju aldrig sånt här språk som bagarna använder. Han har ju varit med lite längre in i tugget. Jollen! Ja, men det är väl sulke, det vet alla. Av på mitten? Ja, men det vet alla också. Får man inte vaktionen att funka, ser inte ut som man brukar göra, det stämmer inte, då kan man vara på mitten. Vad var Celebration XL i Europaderbyt inte riktigt? Tom, va? Han hade alltså lite krafter kvar genom mål. Så att...
de kan ha få nytta av den här gången. Hej då.